Tjena. Kenny här. Ja, nu för det första vill jag bara säga att jag har kollat in i kameran på grund av att jag filmar ju min Samsung Galaxy S8. Och testar en ny kamera nu som jag laddade ner från en Playbutik. Tänk på att min kamera, den vill inte ha, alltså den kan inte stabilisera sig ordentligt. Och framför mig nu så ser jag att det är en ruta för mitt ansikte. Så det är lite större, men skitsamma. Jag skulle lämna in min telefon till Samsung. Jag har ett kvitto från Convix som jag köpte telefonen av. Ja, jag fick den gratis, men ja, skitsamma. Det är helt ointressant. Så jag testar det här för att se. Ja, än så länge så stabiliserade det sig inte. Men det är själva telefonens egna kamera. Men ja, skitsamma. Det var inte det jag tänkte säga. Det jag tänkte säga nu är att nu, som ni vet, så har jag och Kristoffer pratat om för ett bra tag sedan, väldigt bra tag sedan nu, att vi skulle göra en sketch som skulle upp på Allhjärtans dag, men det blev inte av. Ja, det har dragits upp tiden på grund av många omständigheter. Men sketchen är färdig och den är faktiskt klar och den är faktiskt uppe på Galna Svenskas Facebook-sida. Jo, det också. Men alltså på deras YouTube-sida i alla fall. Så att nu ska jag köra uppe på deras YouTube-kanal. Och nu så har vi ett samarbete med min kanal och deras kanal. Så nu samarbetar jag ju med dem på ett annat sätt. Fast vi har inte gjort det så officiellt. Men det kommer väl så småningom. Men vi har i alla fall ett samarbete. Jag kommer hjälpa dem liksom hitta på sketcher eller liksom vara med i deras sketcher som de kommer på. Och jag kan fixa rekvisita, för eftersom jag har en hel del så fixar jag det till dem. Så då har vi ännu samarbete och vi har samarbete mer eller mindre just nu. Men i alla fall, den här sketchen öppen där jag spelar en tjej som heter Anna. Och Kristoffer då, som ni har sett inne på min kanal. Bland min julkalender. Där han spelar min man Janne. Men jag vill inte säga för mycket om den här sketchen. Så det är bara att gå in på Galna Svenskas YouTube-sida. Jag har även lagt länk i beskrivningen här till deras kanal. Med filmklippet då. Så det är bara att gå in, och prenumerera på deras kanal. Lägga till notisklockan så du får upp av sidan upp nya klipp. Men de är inte så aktiva just nu. Men alltså, det är inte jag heller. Alltså, det är väldigt mycket omkring att spåra alltså Europa. Men de har sketcher, de har sketcher som de ska göra. Som de ska göra, men det är att allting tar sin tid för det ska bli bra, det ska ta timing och alla som ska vara med ska delta. Så det är väldigt mycket. De är med för sketcher och jag på min, alltså deras kanal, där gör de mest med sketcher och Kristoffer har gjort en hel del bloggar. Men det kan nog gå ut på att de ska göra roliga sketcher och de har ju en del roliga klipp faktiskt. Och min kanal, det är lite blandat. Alltså jag har lite liksom inget så här koncept vad ska jag typ. Alltså jag är lite blandad, jag gör challenges och gör vloggar och vissa har intro. Som det här är just nu så har jag inte här vloggen någon, eller informationen sagt. Information har jag inget intro. Det är bara att jag har ingen dator just nu så jag kan inte klippa eller redigera och sånt där. Men ja, skitsamma. Det jag vill säga det var att nu är sketchen klar. Och ni kan klicka på den i beskrivningen här nere. Så det är bara att gå in på vår Galna Svenskas kanal och prenumerera. Klicka in notisklockan. Och ja, jag ser själv, det här ser inte så bra ut. Jag har inte kollat in i kameran. Jag försöker göra det så gott det går. Men jag ska försöka skaffa bättre utrustning någon gång. Bara det kostar pengar liksom det. Och jag har inte så mycket pengar men jag ska försöka bli bättre på era videos och sådär. Och jag har inte så många prenumeranter så jag tänkte liksom det är en krav att jag måste lägga upp klipp varje dag. Men jag ska ändå ha min kanal uppdaterad så mycket det bara går. Och det här är mer spontant. Så att istället för att jag ska göra om, jag bara pratar det så går upp. I alla fall. Det var bara det jag ville säga att Galna Svenskas lilla sketch mig är öppen. Uppe på deras kanal. Så ja, det är bara winner och kolla. Så adjökens.